Jakten på en ny regering fortsätter ju, och nu är det Stefan Löfven som sitter i förarsätet. Mm, och han verkar ju ha siktet inställt på en blocköverskridande mittenregering. Men en sån regering skulle ju inte vara helt utan frågetecken. Nej, och ett av dem är ju hur Vänsterpartiet passar in i den ekvationen. Och det tänkte jag försöka ta reda på nu. God morgon, Jonas Sjöström. God morgon. Partiledare för Vänsterpartiet. Välkommen. Ja, hur ser du, nu har ju Stefan Löfven turen. Hur ser du och på er roll kommande i processen här nu? Ja, jag var ju träffade Stefan igår, precis som de borgerliga partiledarna var också. Och vi hade, tycker jag, bra samtal om vilka vägar som finns framåt. Och det finns ju flera olika möjligheter, vilka som kan sitta i en regering, vilka som kan göra en budget och hur man kan samarbeta med varandra för att lösa politiska frågor. Och det kommer krävas flera partier som är med och gör det, annars går det inte att få de här stabila majoriteterna. Och det vi har sagt, och som har varit mitt budskap till Stefan igår och tidigare, det är att vi gärna deltar. Vi vill få igenom sakpolitik. Vi vill få reformer som gör Sverige mer jämlikt. Lite som alla reformer vi fick förra mandatperioden, om allt ifrån barn som lever i ekonomisk utsatthet som får det bättre till satsningar på sjukvård eller sånt. Det är vårt fokus. Men Jonas, jag menar, drömscenariot som Stefan Löfven verkar ju vara en regering med Centerpartiet, Liberalerna och Miljöpartiet. Mm. Är det inte väldigt troligt att du kommer få trycka på foten för att det samarbetet överhuvudtaget ska bli av? Det är ju så att när man tittar på det så kan inte det komma till stånd med mindre än att våra mandat är med. Så ser den rena valmatematiken ut. Vi är så att säga lösningen för varje progressiv lösning där Centern och Liberalerna är med och även de rödgröna. Vänsterpartiet, det är vi som har nyckeln i handen. Men vad tänker du då? Vill ni sitta med i en sån regering? Eller hur ser du på er roll? Alltså det beror ju på politikens innehåll och det beror på vilka partier som är med. Och vi har valt att inte... Många partier har ju låst sig så mycket. De har sagt inte det och inte det och nej och nej. Det är liksom det är det som är lite av problemet här. Vi har sagt så här, vi är beredda att sätta oss ner och prata. Och är politiken den rätta så är vi öppna både för att kunna sitta i en regering, om det skulle bli så, men också för att samarbeta om sakpolitiken via en budget eller på annat sätt. Mm. Så vi kanske är det parti som har gått in med störst öppenhet. Sen är det klart att vi skulle inte jobba ihop med Moderater eller Sverigedemokrater. Vi är ju Vänsterpartiet. Men ni kan tänka er ett samarbete med både Centerpartiet och Liberalerna. Det har ju varit hårda ord tidigare. Jag menar, de har ju kallat det för ett extremistparti och ett ytterlighetsparti. Och det har varit en beef mellan dig och Björklund på Twitter. Där ni har kastat ganska hårda ord på varandra. Jo, ser du ändå ett möjligt samarbete? Ja, i sakfrågor tror jag att det är nödvändigt om man ska kunna styra. Det är ju faktiskt det läget vi är. Om partier inte kan prata med varandra. Sen kommer vi att vara oöverens om mycket. Men jag tror att det viktiga i det här läget är att hitta vägar framåt. Och ser man på vad vi har gjort, de här reformerna med satsningar på psykiatrin för unga eller liksom att unga ska ha sommarjobb. Det är sånt som är viktigt för oss. Mm. Och för jag har svårt att se att man inte ska kunna förhandla om sånt. Men låt säga att Stefan Löfven, Miljöpartiet, Centern, Liberalerna, de tvärvägrar ha med er i något som helst samarbete. Mm. Kommer ni släppa fram en sån regering eller röstar ni emot? Det är ju så att varje regering som bygger på att våra mandat är en del av grunden, det bygger ju också på att vi har ett inflytande. Men jag tror att det är väldigt oklokt av alla att gå in och säga nu är det ultimatum som gäller. Då löser man inte det här. Och jag vill lösa det här. Mm. Men om läget blir skarpt, och ni kan släppa fram en Stefan Löfven-ledd regering med stöd av Miljöpartiet, Centern, Liberalerna. Vi vill att Stefan Löfven ska vara statsminister, men självklart ska vi ha politiskt inflytande. Om det bygger på våra mandat. Så ser vi det. Men låt säga så här, är det viktigare för er att få igenom mer politik eller är det viktigare att stänga ut SD då? Ja, det finns inte på kartan att vi bidrar till att SD får makt. Och man kan säga att det är egentligen det som är inte vårt val, därför att det är helt självklart för oss, utan som nu är Centerpartiet och Liberalernas val. De har sagt att de inte vill ha en regering som är beroende av SD, och det hedrar dem, tycker jag, att de håller det löftet. Men då måste man också kunna vara för ett annat sätt att styra Sverige som gör att det inte blir så. Och om de inte är det, och där är vi ju nu, vad händer då? Och vårt budskap är att, men låt oss prata då. Och se om vi hittar lösningar. Alltså, jag hoppas ju att Stefan Löfven lyckas. Han har 2 veckor på sig. Och jag tycker också att det är självklart att han har uppdraget, därför att vi rödgröna var större än den borgerliga alliansen. Men det är en tuff uppgift. Det kan ta tid. Mm. Det kan det göra. Men för vi som åskådare då, vi tycker att det verkar väldigt svårt, såklart. Och väldigt låst. Och väldigt låst. Vad är det som får dig att tro att han lyckas?
Ja, därför att till slut måste man lyckas. Alltså alternativet är att Sverige inte har en regering och det är inte ett alternativ. Frågan är om det sker nu eller om det sker senare. Mm. Hur ser du på ett eventuellt kommande extraval? Jag tror inte att det löser problemen. Och om man går till ett extraval och man sedan har kvar samma låsningar, då har man så att säga inte klarat sin uppgift att lösa ut det här. Och hade jag varit väljare, vilket jag också är, men hade jag varit liksom väljare som inte var i politiken, då hade jag blivit lite sur. Mm. Om politikerna går till ett extraval som man vet inte löser någonting, då får man nog ta sig samman istället. Men det gick ju väldigt bra för er. Ni ökade med runt 30% sen sista valet. Hur tror du att det skulle gå då för er vid ett eventuellt nyval? Nej, men vi har ju väldigt bra drag. Alltså när jag åker ut så kommer det hundratals personer. Vi har fått 11 000 nya medlemmar. Vi har liksom en stark organisation och hygglig ekonomi. Vi fruktar inte ett extra val, men vi söker inte ett extra val. Mm. Vi gör inte det. Vi vill hitta en lösning. Och då tänker jag så här, som ni sa förut, jag har sagt så mycket hårda ord och liksom så här, tagga ner lite grann, börja prata med varann, hitta lösningar och hitta dem med Stefan Löfven som statsminister. Och så kan vi då prata Men vilka krav kommer ni att ställa då att få inflytande till exempel i en kommande regering? Ja, vad kommer vara viktigast för er? Ja, men det handlar ju om den här praktiska politiken för jämlikhet. Att Sverige har blivit så otroligt uppdelat och ojämlikt. Att få igenom saker som gör någonting åt det. Men exakt vad det är, det är ju det som vi vill prata om i det där rummet med Stefan Löfven så småningom. Och han har ju redan börjat förhandla om arbetsrätten lite smått. Har ju gått ut och sagt, hur ser du på det? Det där bekymrar mig. Därför att det är så många som har otrygga jobb i Sverige, som jobbar jättemycket. Ta er egen mediebransch till exempel, fullt med otrygga jobb. Men det gäller många i Sverige. Och de skulle behöva en fast anställning. Då kan man inte göra det ännu mer otryggt på arbetsmarknaden. Så det där är ju inte vi intresserade av. Okej, kommande dagar, vad händer nu? Ja, Stefan Löfven fortsätter sitt arbete. Jag räknar med att han kommer att prata med olika företrädare och försöka hitta olika modeller. Och jag hoppas att det blir framgångsrikt. När har vi ett nytt besked, tror du? Ja, jag tror att han behöver sina 2 veckor. Ja, precis. Vi får se helt enkelt. Ja, tack så mycket, Jonas Sjöstedt. Tack så mycket.